Du som har en Mac kanske föredrar att använda skrivprogrammet Pages. Det är helt okej, det är ditt val. Men det är två saker du behöver veta. För det första, vi har ingen som helst möjlighet att ge support på Pages. Och vi har heller inga mallar att erbjuda. Så väljer du att skriva i Pages så måste du själv se till att ditt dokument når upp till de krav som ställs i kursen. Och för det andra, innan du lämnar in dokumentet så behöver du exportera till ett format som din lärare kan läsa. För din lärare kommer inte kunna läsa Pages-format. Men det är enkelt att exportera. Du går upp till arkiv och så väljer du exportera till. Och här kan man välja att exportera till Word eller till PDF. Om arbetet är helt klart så tycker jag verkligen du ska välja PDF. För då kommer det att se ut exakt likadant som det gör på din dator och det blir inga överraskningar. Så välj PDF och i rutan som kommer upp så går det alldeles utmärkt att bara ha standardinställningarna. Och då klickar du på spara. Så får du välja var arbetet ska sparas och vad du vill att det ska heta. Och så knappen exportera. Och sen är du klar och har en fil som du kan skicka in. Och slutligen ett tips. Fundera över möjligheten att installera Word på din Mac. Det kommer att underlätta för dig, speciellt om du ska använda högskolans mall för examensarbete.